Alltså jag kallar alltid konstgräs för rutbidraget, därför att det är helt enkelt ett bidrag rakt från statskassan till de mest välbeställda i Danderyd, i de rikaste kommunerna. Man skulle kunna skapa långt fler jobb om man anställer vårdbiträden i offentlig sektor där det behövs folk helt enkelt. Det behövs inte mer dammfria lägenheter på Östermalm, det behövs korridorer i sjukhusen som är...